den här övningen ligger du på sida i en stabil position. Det undre benet hålls sträckt rakt ut och det övre benet är böjt i höften och knät ner i golvet för ett bättre balansstöd. Lyft sedan det undre benet rakt upp mot taket och sänk sakta ner mot golvet igen. Gör övningen i ett lugnt tempo, cirka 2 sekunder upp och 2 sekunder ner.